är så tråkigt alltså. Jag sitter bara inne och spelar så okej, vi ska se ifall att någon vän online. Ingen vänner online, nej, vad tusan. Jag ska gå och fråga min pappa om jag kan gå ut och skaffa lite mer vänner. Vad i hela friden är det här? En stor måne här. Vi har riktigt stulit månen. Det är ju som i Dumma i filmen. Och smack, sparka upp dun. Så, alltså, vänta, varför har vi flera såna här? Liksom en till bonus, en till sån figur. Okej, vart har vi vår pappa? Jag tror han är här. Jag vet ju inte liksom vart hans rum är liksom. Eller jo, jag menar, det är klart jag vet vart hans rum är. Här är det. Pappa, ja, vad är det? Jag har väldigt tråkigt just nu. Jag har inga vänner. Hade jag kunnat gå ut och kanske ludda lite gräs och sånt och skaffa vänner och ha det roligt? Nej, gå tillbaka till ditt rum. Men vänta, va? Vad är det du snackar om? Är det inte bra om jag går ut faktiskt? Installera Roblox på din dator. Oh, men det kan vi göra. Ska vi se här. Installera Roblox och så. Men vänta en sekund nu. Vi spelar ju Roblox. Okej, hur som helst. Det här, vänta, kommer den här datorn kunna klara Roblox? Den känns ganska gammal. Fast Roblox är ju gammalt också. Så där i alla fall. Nu har vi installerat det. Nu ska vi prata med han här igen. Hade jag kunnat få lite Robux? Vad är Robux för någonting? Det är en valuta i Roblox. Kostar det pengar så nej. Men okej, det kostar pengar, men okej, visst. Åh, han tittar på någon sport. Ja, okej, någon boxning. Då ska vi spela Roblox här då. Och man behöver ju såklart inte ha Robux för att spela Roblox, utan det är precis lika roligt utan som det är med det här. Oh, yes, vi har en vän. Det tar så länge att skaffa vänner här, men vi har nu en vän. Vi ska ta och titta på tvn för någonting användbart. Här är vi den. Och vilken stor kontroll, den är lika stor som mig. Oh, äventyrsaxonik, yes, let's go. Nice, men nej, men jag vill inte byta tv-program. Okej, vi byter det här då. Vi ska antagligen hitta någonting som vi har användning av. Där vet jag inte vad det är. Vi byter igen då. Vad får vi nu? Vänta, vad är det här? Har du tråkigt att spela spel ensam? Ring oss. Nu ser det som vanligt dags för oss att läsa upp dagens kommentar, som kommer från THEV5EV som skriver: kan bli dagens kommentar. Tack så mycket för din kommentar och tack så mycket för att du tittar på videon. Och såklart så kan du få bli dagens kommentar. Jag hoppas att din dag blir supergrym, men vill ni också bli dagens kommentar, glöm inte då bort att skriva någonting i kommentarsfältet, så kanske ni kan bli dagens kommentar i nästa video. Men det här verkar jättenice, fast ett problem är att det finns ingen telefonnummer. Vi har ju en telefon här. Oh, vänta, called ad. Oh, okej, okay, så vi kan ringa automatiskt bara. Okej, okay, nu knackar de på här, då får vi se vad det här handlar om. Jag läser inte ens mer, utan jag läser bara: har du tråkigt? Och ja, vad är det här? Oh, det är en vän, okej, okay, så det är en vän som kommer. Du behöver gå med en timme, så vi måste lika snabbt. Nu har vi alltså skaffat en vän här, vi ska gå till vårt rum och launcha Roblox. Jag har inte två kontroller. Oroa dig inte, jag har en. Han har till och med en stol med sig. Okej, så han kommer helt cash liksom, en stol i fickan och sen en till kontroll. Nice. Vill vi spela Roblox eller Bloxy Cola Brothers? Jag vill spela Roblox såklart. Bra val. Sådär, nice, okej. Så nu ska vi ta och spela. Jag brukar dock spela med tangentbord, jag brukar inte spela med kontroll, men okej, visst. Nu måste jag gå. Ja, men okej, hej då. Det var jätteroligt att spela med dig. Vänta, istället för att spela på min dator, jag borde gå och dricka vatten. Jag är supertörstig verkligen. Vi har ett vattenglas här, redo och färdigt. Varför är det typ så här, typ hår och sånt överallt? Men, hallå? Vem? Hörrni? Såg ni det, hörrni? Det var ju min vän, fast han såg jättekonstigt ut i ansiktet. Alltså, han såg liksom ut som ett... jag vet inte vad, det är monster nästan. Okej, det där var jätteläskigt. Jag vet inte om jag ser syn eller vad som händer där liksom. Men okej, vi ska ta och prata med min pappa. Du är den bästa pappa någonsin. Tack så mycket, antar jag. Kan jag gå ut och leka med min cykel? Vet du vad, det kan du göra. Yes, hörni, vi får gå ut. Så hans favoritlag vann alltså. Så då får vi gå ut. Vi fick en bra ending alltså. Hur nice är inte det? Det var en sak, hörni. Min vän. Vad var det med han liksom? Varför blev han liksom... så där. Vi är inne här igen med en liten extra sak. Vi ska tydligen ha vår mamma i skogen där. Så vi kan gå och se liksom om vi kan prata med honom och så. Ja, men okej, hon ska alltså vara här borta. Det är ett Robux-stånd också. Men hon ska vara någonstans hemma. Marsvis med blommor. Här har hon precis mother och tak. Yes, precis, det ska vi göra. Hallå mamma, hallå. Wonderful ending. Fick upp. Jag sov vid vidare i alla fall. Men tack så mycket för att ni tittade på Dongs video. Glöm inte att gilla videon, kommentera, prenumerera och allt sånt där. Men inte med det så säger jag hejdå.